Det är minst 30 grader varmt, om inte mer. Vindstilla. Jorden kokar. Jag är helt slut. Har cyklat 26 kilometer. Ska lika mycket till. Har ställt mig i skuggan. Så en återvinningsstation. Undrar om man kan återvinnas. För det skulle jag behöva. Återvinna mig. Vackert, eller hur? Nåja, nog om detta. Så här är det alldeles lugnt. Bara jag och några fåglar. Så ska det vara. Kolla himlen. Ja, det här är sommaren. 14 juli år 2010.